Hej allihopa, hoppas att det hörs bra. Idag tänkte jag visa hur man byter den här större bössningen i bakvagnen på en BMW 330 diesel, en E91 från 2009. Jag har provat att försöka pressa ur den med ett sån här bössningspressverktyg. Men det sitter alldeles för hårt så det går inte. Enda sättet vad jag kan komma på det är att elda ur den. Så det är det vi ska göra idag. Som ni ser, se ifall jag får till fokusen här. Kanske inte. Så har jag förberett i alla fall med att linda in lite grann i aluminiumfolie. För det sitter en del grejer här, till exempel där uppe har vi en bössning till diffen tror jag det är. Och så har vi lite länkarmar, subframe-bössningar, drivaxel, sådana grejer som vi inte vill ska bli varma, för vi kommer värma ganska mycket för att få ut den här. Jag gjorde förra sidan här borta igår och det blev väldigt varmt, så det är bra att se till att ha vatten i närheten. Det hade jag inte igår. Så här har jag förberett lite grann med att spola golv, spola in här uppe under bilen ovanför där vi ska hålla på och elda. För när vi eldar gummi så det kan börja brinna ganska häftigt och vi vill inte att bilen ska brinna upp. Så nu ska jag ta på mig lite skyddsutrustning så ska vi fortsätta. Yes, då ska vi köra igång. Jag vet inte om ni ser, men jag har en ansiktsmask och skyddsglasögon på mig. Vi vill inte försöka elda allt, kanske inte här. Vi vill inte elda direkt på bössningen, utan vi vill försöka värma liksom det som är runt så att gummit smälter. Yes, då ska vi testa ifall det går att knacka ur den. Det ser ut som att det kommer behövas lite mer, men nej, lite mer.
Nej, jag hörde den här var tjurig där. Så, nu börjar det komma. Jag är så trött i handen. Klent bygg. Sådär ja. Då kan man göra så här. Den här vill vi inte få på för den är de här som satan. Vi kan ta. Sådär ja, så gör man. Sådär. Så ser den ut. Det är viktigt att komma ihåg det. Använd någon slags mask när man gör det här. För det, och skyddsglasögon. Och långärmat och handskar. För det kanske syntes på videon att det liksom spottar stekhett gummi lite då och då. Och det där är ingenting man vill få på sig för det är ont som satan. Nu har vi själva innerringen kvar och plocka bort. Och det ska jag göra sen när det här har svalnat så det blir lite trevligare att hålla på med. Nu ska jag bara ta reda på vattnet som springer iväg här i garaget. Det springer iväg ditåt. Golvbrunnen har vi där borta. Så man bygger i Norrland tydligen. Så där ja. Nu har grejerna hunnit svalna lite grann. Så nu ska vi ta och knacka ur det som är kvar där inne. Det är som en yttre hylsa ungefär som är kvar. Så vi ska ta och prova och knacka ur den.
en mejsel och hammare. Här satt väldigt hårt på förra sidan. Och det verkar det göra här också. Flytta undan avgasrör om det går. Det går inte så mycket. Men vi knackar. Kollar man på YouTube så är det väldigt många som sågar ett snitt liksom rakt tvärs över hylsan här. Men jag tror inte de behöver det på den här, för som ni kommer se här alldeles strax så är den här redan snittad. Och det är för att originalbössningen, den är inte liksom hela varvet runt, utan den är en liten glipa som man pressar ihop när man ska stoppa i den nya. Jag kan visa sen när jag har en ny bössning, så ska ni få se hur den ser ut. Känslan påminner lite grann om att öppna en konservburk. Använd inte finaste skruvmejseln till det här, för det är ganska stor risk att man bryter av den när man håller på att vånda så här. Nu ser det ut som att hela börjar lossna lite grann. Se ifall det går. Banka ur den helt så. Sådär ja. Det var den där. Ja, så här ser hålet ut just nu. Se, ett fokus. Väldigt fult. Här vill vi inte pressa i en ny bössning, för då kommer den inte må så bra. Så där ska jag försöka göra rent. Jag tänkte använda ett vanligt multiverktyg, Dremel ungefär. Det behöver inte vara några märkesgrejer. Det räcker med en billigt skräp från Lidl som jag har. Det ser ut som att han har gjort ett bra jobb. Det är lite ojämnheter kvar som vi måste ta. Lite vitsigt.
kanske lite grann här också. Sådär ja. Fokus. Yes, och så här ser den nya böstningen ut. Den här försökte pressa in på andra sidan. Men den kom in på sniskan, vilket resulterade i att den ser ut så där. De här är väldigt billiga, kostar typ 100 styck. Lämföre där valde jag, tror det ska motsvara original. Men jag tänker inte göra några mer försök och försöka pressa in den här, för det är alldeles för svårt att göra om man inte har BMWs liksom egna hylsor och sådär. Har man universalsats som jag har, jag kan visa exakt vad det är för sats jag har. Har man en sån här, så jag måste lägga från den kameran. Har man en sån här sats så är det väldigt svårt att få det tillräckligt rakt. Och du har dessutom ingenting att dra ihop den här bössningen med. Jag provade med slangklammer 40-60 mm. Och visst, du kan dra ihop det med det. Men det blir väldigt ojämnt, som man ser här. Du har en slangklammer där och en slangklammer där. Vilket gör att du inte lyckas dra ihop den jämnt och fint. Drar inte ihop den tillräckligt så blir det väldigt svårt att få in den genom hålet. Och då hamnar den lätt på sniskan. Och ja, det blir så där. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var intressant. Det var bara en spontan idé av mig att filma lite grann idag. Vad jag håller på med här med BMWn. Jag borde kanske egentligen, om man skulle ha någon nytta av det här, skulle jag vilja filmat allting jag har gjort, men jag kom på det här först nu. Det jag håller på med, det är alltså byta fjädrar, dämpare, länkarmar och bussningar runt om hela bilen. Allting förutom de stora subframe-bussningarna och bussningarna i drivlinan, typ diff och växellåda och sånt där. Men allting annat håller på att byta. Och jag ska dessutom byta oljefilterhuspackningen. För det läcker som ett såll där nere. Så det kanske blir en video på framöver. Vi får se. Jag är ganska ny på det här med att filma och göra YouTube-videos. Men vill ni se mer så är det bara att kommentera och gilla, så kommer jag fortsätta och filma och lägga ut det jag sysslar med här i garaget. Jag kommer göra lite grann, hjälpa några kompisar också med deras bilar. Och finns det tillräckligt stort intresse så kan jag filma det också och lägga ut, så får ni se. Har ni några speciella frågor om BMW 3-serie E90 så är det bara att fråga. Jag kanske inte kan, men har ni tur så kanske jag kan svara på era frågor. Bor ni i Sundsvallstrakten så kan jag även hjälpa till med lite enklare jobb, om den har service, bromsbyte. Länkarmar och bussningar tänker jag inte hjälpa någon med, för det har jag haft nog strul med själv. Men är det några enklare grejer så kan jag tänka mig att göra det. Så det är bara att höra av er i så fall. Det var allt för idag.